steg på hur just du kan bli Cristiano Ronaldo. Steg nummer ett. Skrik su var du än går. Su! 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 Var det någon som sa su? Su! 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 Steg två. Var jättebra på fotboll. Och sista steget. Prata portugisiska. Vamos everybody, amigo, amigo, jag heter Papigo, la la la, perché la la. Ciao. Jag tror inte det där var portugisiska, men ja, om du klarar av alla de tre stegen, då kan jag garantera dig att du blir nästa Ronaldo. Och förresten, ett till steg. Om du prenumererar och likar den här videon, då kommer du bli bättre än Ronaldo.